Hej Mikael. Hej, hej. Jag tänkte att vi skulle prata lite grann om vår uppsättning av Selma Lagerlöfs Antikrists mirakler. Första frågan blir ju, vad tänkte du när du hörde att vi skulle sätta upp den här berättelsen på scenen? Jag tänkte, en sån svår bok, vad ska de göra med den? Ja. För det är ju inte någon av hennes lättare böcker och inte någon av hennes mer lästa, utan det är en ganska komplicerad historia. Ja, och varför tror du att vi gör Ja, därför att den är ju det. Den är ju fräsch. Händer ju mycket oväntat i den, och den är ju ställer många frågor som är aktuella idag och visar också på en annan Selma Lagerlöf Ja, än den vi är vana vid. jag har ju läst den nu några gånger och jag hittar ju hela tiden nya saker. Den är ju precis som du säger. Den pekar i många olika riktningar. Om man stänger den med lika många frågor som man öppnar den på något sätt. Den har det där myllrandet som hon var så duktig på, men också har svårt att hålla ihop. Det är ju berättelser som, det är så många noveller som berättar om olika Precis. saker. Alltså, jag får lite känslan, eftersom jag nu pratar med dig. Du är ju, för de som inte vet, är du ju då biskop här i Västerås stift. Och man får ju lite känslan av att Selma under hela sitt författarskap egentligen höll på och undersökte sitt förhållande till Gud. Det verkar ju inte ha varit helt problemfritt, både när man läser den här boken, Antikrists mirakler, men även redan i Gösta Berling är det ju det är väldigt intressant och väldigt konkret på ett spännande sätt. Vad tänker du? Jag tänker att det är ju en idéroman. Hon har en stor fråga som hon bearbetar. Och i det här fallet skulle jag säga är det socialismen. Hon frågar, vad är det för någonting? Och hur ska den kombineras med det samhälle som hon vill se? Och samma sak gör hon i nästa bok, och det är ju Jerusalem. Men då är det ju sekten. Det är att människor väljer att gå in i en sekt. Hur ska vi hantera det? Och så gör hon det i romanform. Och det där har hon ju väldigt energi i. Och hennes gudsuppfattning, jag skulle säga att hon är mer kyrklig än hon är kristen. Vad Hon har betyder en det? tydlig kyrkouppfattning. Hon är klassiskt folkkyrklig. Det vill säga, hon tänker sig ett samhälle liknande det hon växte upp i och det hon har tyckt fungerat bra. Det vill säga där det finns en kyrka som är stor och sammanhållande och bärande i människors liv. Och liksom bär identiteten för människor. Och sen så kommer det saker som är nya och som förändrar situationen för människor. Och det här kraschar, eller det här hotar, eller det här möter det gamla samhället. Men hon låter det berättas med hjälp av den här folkkyrkan. Den här kyrkan som bärs i människors liv med traditioner och relationer. Men betyder det att hon liksom värderar trons och kyrkans samhälleliga funktion högre än själva gudstron, så att säga? Alltså att dess sammanhållande funktion är det viktigaste med kristendomen. Och det här hoppgivandet och det kraftfulla överförandet av fädernas arv och hoppet att gå vidare mot framtiden och överleva i sitt liv och så. Det tycks vara i hennes centrum. Och jag kan inte värdera om det, eller säga att det är mer eller mindre värt. Men hon, för henne tycks det vara det viktiga. Och det är ju närmast sociologiskt, det är närmast något som hon kan påvisa, liksom, finns det här? Och i alla böckerna, eller en serie av hennes böcker, så hotas ju det här. Det hotas i den här, för här kommer socialismen. Det hotas i Jerusalem, för där kommer sekten till socknen.
och hotar den här sammanhållningen och den här kyrkan som är som en stor mor för alla människor och som man relaterar till på olika sätt och är inväxt i och ska fortsätta att växa i. Och det finns i flera böcker precis samma sak, till exempel Charlotte Löwensköld. Och där är det ju pietismen, där är det ju en omvändelsetanke som kommer in till socknen och som förändrar människorna. Och som hotar den här sammanhållningen, det här goda samhället som hon ser i sin vision. Mm. Ja, hon värderar ju uppenbarligen trons och kyrkans funktion i samhället väldigt, väldigt högt och ser att den hela tiden är utsatt. Väldigt högt, skulle jag säga. Den här berättelsen handlar ju om en liten förfalskad Kristusbild. Mm. Och originalbilden stod det, din Guds rike är icke av denna världen. Och på den förfalskade så står det, Guds rike är endast av denna världen. Mm. Jag kan ju ha mina bilder av vad det betyder, vad den här skillnaden betyder. Men jag tänker för Selma som då har byggt en hel bok på den här skillnaden. Mm. Och även då för dig som då lever i den här världen. Hur skulle du beskriva skillnaden mellan de två fraserna? Jo, men menar man att denna världen är början och mål och slutpunkt och sitt eget slutgiltiga kosmos, då laddas ju den här världen med allting. Då ska ju lyckoriket bli här. Och det är det som hon ställer sig emot så tydligt och säger att nej, lyckoriket är inte detta, utan här kommer vi få fortsätta att leva med onda och goda. Här kommer vi fortsätta att leva med katastrofer och glädjeämnen. Och människors hopp kan inte bara stå till att det ska bli lycka, fullständig lycka i denna världen. Och jag menar, det är ju socialismens idé i dess mest utrerade form. Det är ju det marxistiska lyckoriket, det klasslösa samhället. Mm. Och hon är ju gammal, ja, gammalt svensk kyrklig. Det här klassiska med att man är både ont och god och samhället är både ont och gott och världen är både ont och god. Och det där måste man lära sig att leva med. Mm. Det är liksom gammal lutherdom i sin prydno. Men hon beskriver ju också i den här dikotomin så beskriver hon ju också originalformuleringen eller den kristna tron som att man ska lite grann foga sig och vänta och man ska inte arbeta för att skapa paradiset här på jorden utan det kommer sen. Så kan det väl inte vara? Hon är väl inte revolutionär, uppenbarligen. Det här kärleksparet som boken handlar om, jag vet ju inte riktigt hur det gestaltar sig på scenen, jag har inte sett den, men jag har ju läst boken. Och kärleksparet, det är ju inte Gaetano, revolutionären. Det är inte han som får igenom de stora samhällsförändringarna. Utan det är ju den här Mikaela som är fromt kristen och tillber den här bilden. Och kämpar på med det här, sin stora vision om ett järnvägsbygge. Och det är hon som bidrar med den stora samhällsförändringen och det stora hoppet. Hans revolution är... Ja, den sker ju aldrig. Och det där kommer ju en intressant vändning om på slutet. Men innan vi kommer dit så tänkte jag... hon kallar ju på ett sätt socialismen för en antikristendom. Mm. Samtidigt som hon ju är lite motvilligt fascinerad av den på ett väldigt... tydligt sätt. Alltså jag tänker att hon måste ju varit extremt påverkad av sin samtid förstås. Hon måste ju varit som ett läskpapper, sugit upp alla de här politiska strömningarna. Samtidigt som hon då befinner sig på resa på Sicilien. Och där hon har det här
mustiga, kontinentala, bondska livet där kristen tro, magi, vidskepelse, allting lever precis bredvid varandra. Hon förutser ju, den här är skriven 1897, och hon förutser ju de här revolutionsåren med 20 år. Liksom. 1917 kommer hela ryska revolutionen och hela Europa. Nu funkar det lite här, men... Ja. Hur tror du att, alltså när du säger att hon känner att socialismen hotar kristendomen, är det verkligen så? Jag tror att det är precis så där dubbelt som du säger. Att hon, den här boken är fantastisk för att vara av Selma Lagerlöf, för att den är närmast en reportageroman. Det sker ju det här. Hon har ju sett de här demonstrationerna. Och det skriver hon ju om. Hon är mitt i det och hon berättar vad hon har varit med om, hon och Sofie på resan på Sicilien. Och hon är fascinerad av socialismen och rädd för den, ser också dess faror. Och den stora faran det är att det blir det här inomvärldsliga samhället utan öppningar, där människan själv blir Gud och där människan också blir så grym. Och en väldigt liknande liksom uppställning, det är ju nästa bok, det är ju Jerusalem. För där är ju den här sekten, de här Jerusalemsfararna. Och de är hon ju också orolig för och arg på och samtidigt fascinerad av. Hon är också, när man läser Jerusalem så blir man förvånad. Oj, är hon så här positiv till den här, i mitt tycke, rätt stolliga sekten. Stolliga, otäcka sekten. Som lurade iväg människor att Jesus skulle komma tillbaka 1897 i Jerusalem och därför skulle de sälja sina gårdar snabbt och bege sig till det heliga landet. Vilket bönderna där i Nås i Dalarna också gjorde. En galen tanke, men hon är rätt positiv till det. Ja. Och visar att de här bygger ut ett väldigt bra samhälle. De är ju kraftfulla. De hjälper ju människor i det heliga landet. Ja. Kan du, när du läser de här historierna, och jag menar, tänker på det här, det finns ju liksom en must i hela det här sicilianska livet. Och så jämför du med Västerås stift och Sverige. Och så kan du liksom, kan du bli lite avundsjuk på det här, den här Fellini-religiositeten som hon berättar om? Men jag jämför med Gudfadern. Just det. Det är bland det bästa jag vet. Jag tycker det är en fantastiskt bra film. Och det är ju den pulsen i den här boken, för det är ju det samhället hon berättar om. Och en annan sån där bok som är fantastiskt bra, det är Gattopardo, Geoparden av Tommaso di Lampedusa, som också handlar om Sicilien. Och det är också så där så de ångar om den. Och det är klart att så är ju inte Sverige, men hon får ju Sverige ånga. Det ångar rätt bra i Gösta Berling, och när hon beskriver svenskt församlingsliv i alla sina romaner framåt som utspelar sig i Sverige, som inte talar italienska, då är det ganska spännande där också. Det är stora känslor i människors liv. Ja. Om man då pratar om slutet, för det är ju verkligen en vändpunkt i berättelsen. Mm. När den här, om han nu är kardinal eller vad han är, som har då varit i Diamante och fått höra alla de här historierna och sett hur den här Kristusbilden har verkat trots sin felskrivning. Mm. Och då påven värderar det här. Han nästan bannar honom. Ja, ja. Och säger att ja, men miraklerna skedde ju. Mm. Skitsamma vad det stod på bilden. Mm. Det är ju att vända på kuttingen på något sätt. Som, hur ser du på det? Vad tänker du om det? Jo, det viktiga där det är ju förhållandet till, det är en sorts försoning med socialismen på så sätt att påven säger att vi ska inte bekämpa socialismen, utan vi ska omvända den. Vi ska få den att tillbe Jesus. Mm. Och det som sker, det goda som sker i socialismen, det kan bli Jesus, i Jesu namn, det är av Gud och det kan bli vänt mot Jesus. Och det är ju finalen i boken. Ja.
Och påven som då, den här, han är ju vismannen för henne, den stora vise mannen, som talar om att nu är inte målet ett samhälle där alla ska bli lyckliga, för det samhället har vi inte och kommer vi aldrig att få, utan nu måste vi kunna leva med att vi både består av goda och av onda, att det både finns sorg och glädje, och det samtidigt. Det är det vi måste leva med. Och det är ju Selma Lagerlöfs, det är ju hennes samhällsvision. Mm. Och hon var ju själv väldigt engagerad i samhället. Hon bidrog till förändringarna i samhället. Och det var, hennes tolkning är ju definitivt inte att man ska sätta sig på rumpan och vänta på paradiset efter döden. Utan det är ju, man ska, jag menar, och så är det ju. Kristna är ju bland de som hjälper till mest och som gör mest nytta bland ja, som fattiga och samhällets olycksbarn och så. Det finns ju ingen som tolkar kristendomen så som att det spelar ingen roll vad vi gör här, utan allt spelar roll snarare. Och jag tror också att hon genom sitt författarskap verkligen aktivt arbetar med att få ihop de här bilderna. Och ska man förstå hennes samhällsvision och hennes kristna tro hur den såg ut, då skulle jag säga ett kort svar. Titta på Mårbacka, som hon köper hem för sina succépengar, köper tillbaka, det är ju Fädernegården, och där hon skapar en ekonomisk enhet, ett jordagods som ska ge jobb åt människor och vara en liten välfungerande del av kommunen och där hon bidrar till kulturliv och arbetsliv och ja, allting där i det där lokalsamhället. Det är ju hennes, och där människor ska bo kvar för att det är så bra. Ett socialistiskt drömsamhälle. Bild, liksom. Förlåt. Ett socialistiskt drömsamhälle. Ja, ett kristet i hennes fall. Ja, men där man är, vad är det Marx säger, man ska vara, eller om det är Lenin som säger att man ska vara poet på dagen, eller bonde på, på dagen. Och men det är ganska mycket ett klassamhälle, för det är hon som bor i herrgården. Ja. Det är inte det klasslösa samhället riktigt. Nu sätter vi upp Antikrists mirakler 2022. När vi har premiär så har valet precis varit. Vi har troligen krig i Europa. Vi har en pandemi som vägrar dö. Hur ska man läsa Selmas bok om kristendom och antikristendom i detta märkliga? Det var en sak att hon 1897 såg socialismen som en stora, överallt med sig dragande politiska kraften. Mm. Men idag så har vi ju helt andra vindar. Hur ska man läsa och använda sig av boken och tankarna idag, tänker du? Jag läser den och förstår den som hennes definition av mirakel och under. Att mirakler, att naturvetenskapen liksom vänder om och det blir något helt annat, eller att de stora fantastiska inbrotten sker i tillvaron, de är hon inte så intresserad av. Men hon är intresserad av under som gör att människor får hopp och lever vidare. Och vi har ett extremt underskott av hopp. Och var det någonting som Selma Lagerlöf ville förmedla, så är det ju hopp. Hon återkommer hela tiden till den här positiva synen på under som det som ger modet att få ett hopp. Att leva vidare. Livsmod att leva vidare. Mm. Och det måste jag ju då säga att där har kristen tro en unik förmåga att vara drivkraft. Men den drivkraften finns ju i alla genuina rörelser. Att människor får hopp. Till exempel socialismen. Hopp, det tyckte jag var ett fint slutord på den här. Tack så jättemycket för att du var med, Mikael. Vi ses på teatern. Lycka till med föreställningen.